För 20 år sedan var de världens största pojkband. Men verkligheten hann i kapp. Peder? Ja, förlåt. Det vi hade, det var ta med fan ren och skär magi. Du vill återförena bandet? Inte återförena bandet. What? Det löser sig, Peder. Det gör alltid det. Från pojkar till män och tillbaks igen. Boy Machine, premiär fredag 16 oktober i TV4.